välkomna till en ny vlogg på kanalen. Jag är lite stressad nu. Jag måste springa till bussen. Händer något? Ja, det är lampan som lyser. Jaha. Och den här förhållandet, den tänds att tändningen står på socknar när motorn startar. Den kan tändas samtidigt som annan kontroll eller varningslampar på instrumentpanelen. Du måste snarast möjligen besöka en märkesrepresentant. Var försiktig när du kör dit, om den anvisar inte först kan bilen skadas. Jaha, får du köra till värt då? Den har ju fortfarande det precis vattnet. Den var på vattnet. Service förra veckan! What the fuck? Ja, men då bara kör in den, det är service den jag har. Men det är i Trelleborg. Jag får ringa Rogge. Vi får ringa Rogge. Jag tror den har lyst innan. Det är det som är grejen. Men den har inte tänt samtidigt som andra varningslampor. Nej, det är bara den lampan. Ja. Där står ju också. Kontrolllampan betyder att du så snart som möjligt måste besöka en märkesrepresentant. Och köra dit på ett skonsamt sätt. Om denna anvisning inte följs kan bilen skadas. Men då är det ju säkert. Där är en till. Betyder att du för din egen säkerhet omedelbart bör stanna så snart trafiksituationen tillåter det. Ställa motorn och starta den inte igen. Det är säkert för att han inte har slått av servicelampan. Nej, det är det. Och så vill ni att vi ska ta oss dit. Ja. Vi är på Ikea nu i alla fall. För tanken var att vi ska äta deras julbord. Men vi har problem med bilen för att det lyser någon lampa. Men vi misstänker att det är så här att efter servicen så han som gjorde servicen, han glömde stänga av servicelampan. Och nu börjar det lysa andra lampor för att vi ska ta den på service även fast den har varit på service. Mm. Så jag ringde till min fader och han skulle köra in om där den servades och prata med dem. För det finns typ ingen ställe där vi kan serva denna bilen i Helsingborg tror jag. Och sen så har vi ju med garanti och sånt här på stället i Trelleborg. Så vi får se hur vad som händer och hur det går. Jag köpte mig en kaffe för att jag var så hungrig och har inte ätit då. Och det tog typ 10 minuter för mig att få den på McDonalds. Det tog jättelång tid. Har du berättat på bloggen att du var där för tidigt? Jag kom en timme för tidigt för att jag var så stressad i morse så jag glömde kolla ordentligt på klockan så jag trodde att det var en timme framför och så var det inte det. Så jag fick sitta där och vänta jättelänge. Han blev ashungrig. Det öppnade inte förrän 12 och sen så står det typ inte, där står ingenting om vegetariska saker så om de inte har det så skit vi i, för då finns det ingenting jag kan äta ändå. Nej, då får vi gå in på Välare kök sen. Ja. Jag vill ha en fritös. Fritös heter det väl? Fritös. Fritös. En sån här vill jag ha. En Dyson hårgrej, men alltså det där priset är sinnessjukt. Det var den, men denna öppnades ju uppåt. Det stod det på hemsidan att den inte skulle göra. Ja, men det var ju för att du kunde göra så. Ja, men så var det inte på bilden. För där öppnades den bara rakt neråt. Ja. Hade man kunnat köpt en sån egentligen. Ja, lite billigare. Och sparat massa pengar. Det blev inget julbord. För jag var lite så här osäker. För att det stod ingenting om att det var vegetariska saker på liksom meny de hade ute. Och vet du vad din sida vägen är eller gubbjävel? Nej. Så jag frågade och det var tur att jag gjorde det för att vegetariskt då fick man en tallrik med färdiga grejer. Och så fick man typ plocka från det, det kalla. Och liksom då bara nej. För att det är alltid sådana äckliga saker när det är sådana här färdiga julbord. Typ såhär inlagda rotsaker. Och så är det det man får liksom. Så vi skett i julbordet. Jag tycker det är konstigt för att jag vet att på andra ställen så har de liksom haft det vegetariska ute i själva julbuffén. Och det är ju liksom det som är lite meningen också. Jag köpte handdukar, bara sådana här bomullshanddukar. För att jag ska ha dem till en julklapp som jag ska göra. London based truffle burger. Och jag tog en chicken royale. Och sen så hade vi pommes här. Och
En B-dip och en garlic. Spännande att samla den god. Vi är hemma igen, alltså allting har gått kaos. Så jag har inte filmat så mycket, men vi har varit och handlat. Vi tar allting sen. Vi köpte fryspizza så att vi har lunch till imorgon. Sen så har vi såna här torskfiléer. Vi hittade någon kaka, Sebbe ville ha denna. Så jag tyckte, det var någon annan med citron som jag tyckte såg godare ut. Men han bestämde tydligen. De hade sån här havredryck barista. Jag har aldrig testat detta märket så jag tänkte jag ska testa det. Så jag köpte den. Och sen så blev det även en i-kaffe ifall den är äcklig. Och om den är god så kan jag köpa den flera gånger för att den var mycket billigare. Och sen en vanlig havredryck. Vi har en majonnäs. Lite honung. Ost. Lite dill köpte vi på Maxi. Vi var både på Lidl och Maxi. För det var några saker vi skulle ha på Lidl som de inte hade, så vi var tvungna att gå in och Maxi också. Matlagningsvin, kokosolja och 2 stycken paket med saffran, champinjoner, ströbröd, hamburgerbröd, ris, gräddfil. Och sen så köpte vi 2 förpackningar med sån här potatis. Och det var allt vi handlade. För att jag bestämde mig för att lämna tillbaka kameran som jag köpte. För att, alltså den höll inte alls kvalitet som jag vill ha. Den var sämre än den kameran jag har nu. Så jag kände bara att, alltså jag ville inte lämna tillbaka det. För att, alltså det är så klyddigt med teknikprylar när man liksom tagit upp det och använt det. Och skickat tillbaka och sånt här. Det är liksom, det är inte som att om man köper en tröja på H&M och sen bara man returnerar det. Det är mycket svårare. Men ja, jag gjorde det för att den var asdyr. Och jag vill inte betala jättemycket pengar för någonting som jag känner inte är bra. Så ja, jag valde att lämna tillbaka kameran för att jag tyckte inte den var bra. Jag får fortsätta kolla och se om jag hittar något annat. Men jag tyckte verkligen inte att kvaliteten höll upp till alltså, vad jag vill ha. Och vad jag tycker är bra. Jag är ganska kräsen när det kommer till kameror. Men ja, den här dagen har inte blivit som det skulle och det har varit kaos. För det första så hade jag ju inte direkt planerat in att jag skulle till den här mottagningen och den här psykologen. För att jag fick ju tiden igår, det var väldigt drastiskt. Hon fick väl tid över eller någonting. Men jag var där idag och... jag var så stressad i morse som jag sa. Så jag kom en timme tidigt. Jag trodde klockan var 10 och så var det 9. Och ja. Kaos. Hon var ju bra och sånt här. Men anledningen till att jag hade fått den här remissen till den här personen. Var ju för att jag skulle få komma vidare det här med att jag vill ha en utredning. Och det kunde inte hon göra. Så jag blev bara lite så här irriterad över varför skickar... vårdcentralen en remiss dit där när jag har ju hoppat lite så här fram och tillbaka nu, men jag, anledningen till att de skickade den remissen till den här personen var för att den här personen skulle kunna hjälpa mig med att få någon sån här första screening eller vad fan det heter. Jag vet inte ens vad alla grejer är för att jag jobbar inte inom detta, så jag har ingen kunskap, men så att jag kunde komma vidare med detta och att hon kunde hjälpa mig med det. Men det kan inte hon för att hon jobbade bara med terapi. Och då hänvisade hon mig till några andra. Men nu när jag gick in och kollade på deras hemsida så står det typ så här att de inte hade avtal med Region Skåne mer. Och att de höll på att avveckla verksamheten 2019. Så det var ganska länge sedan nu. Men att de fortfarande tar emot remisser och sånt här. Jag ska ringa till dem imorgon och kolla. Men jag antar eftersom de inte har avtal med Region Skåne mer. Så måste man betala för det. För att få en utredning och få en diagnos. När det inte är kopplat till regionen och sånt här. I Skåne kostar det runt 25 000.
Och det är 25 000 jag inte har och inte vill lägga på det, för att man kan få det gratis och alla borde få det gratis som behöver få det liksom. Man ska inte behöva ha massa pengar för att man liksom ska kunna få hjälp av sjukvården. Så jag ska kolla det imorgon, hur det ligger till. Jag vet inte om det helt är så, men jag misstänker att det är så. Och så kontaktade jag min vårdcentral och skrev det här att jag har varit hos henne och det inte gick att göra det de sa att det skulle gå att göra genom henne. Och det enda jag får till svar är att kan du själv kolla upp olika psykologer som kan göra det här. Och jag skriver ju liksom det som jag har sagt hela tiden, att jag vet inte vad jag ska leta efter. Jag vet inte hur jag hittar de här psykologerna. Det är jättesvårt som person som inte är insatt och inte vet och inte har kontakter inom den här världen att veta vad man ska... Alltså jag tycker det är så konstigt, för liksom om man går till läkaren och bara, jag har cancer, ska man då själv sitta och leta upp läkaren som kan bota mig för cancern? Det är ju... Jag blev bara frustrerad för att jag vet inte hur jag ska gå tillväga. Och så skrev då från vårdcentralen, min läkare skrev att jag kan höra med vår samtalsterapeut eller vad fan de har om de kan ge någon råd. Men det har han ju redan gjort och det var så jag fick remissen till denna. Och inte ens det stämde. Så alltså, det känns ju inte som att jag kommer någonstans genom att få hjälp genom vårdcentralen, för att de vet inte vad de sysslar med. Så jag antar att jag får ta typ en hel vecka där jag bara sitter och ringer till alla jävla mottagningar jag kan hitta på Google som finns här i Helsingborg. Ringa dem och fråga om man kan få hjälp med det här på något sätt. För det känns ju som det är det enda som går att göra. Jag orkar egentligen inte hålla på med det här. Jag mår jättedåligt, men vården är alltså sämst. Verkligen sämst. Och sen så hade vi ju problem med bilen också. När vi var på service, så den som utförde vår service glömde stänga av servicelampan. Så den har ju fortsatt lysa. Och då tror ju bilen att den inte har varit på service. Och nu börjar det blinka andra lampor och sånt här. Så vi skete det. Och så ringde jag till Rogge. Och han körde ju in om där vi har haft bilen på service. För vi har haft bilen på service i Trelleborg. Vi bor i Helsingborg. Vi kan ju liksom inte bara köra här fram och tillbaka. Det är typ 10 mil emellan. Och han sa till dem vad som hade hänt. Och då sa de att vi skulle uppsöka någon Dasha verkstad här. Så fick de i så fall debitera dem eller något. Jag vet inte. Men vi åkte i alla fall till Bil Dave. Heter det? Bil Dave? Jag vet inte. Det var faktiskt jättebra där. Alltså verkligen jättebra service. Det var sån stor skillnad från när vi var på bil i Trelleborg. För där fanns ingen reception. Det fanns ingen man kunde fråga. Så det var bara liksom. Här fanns en fin reception. Och vi kunde ställa frågor. Och vi fick direkt komma till någon in i verkstaden. Och han kollade. Och de var tvungna att gå in med dator och sånt här. Han kunde inte bara göra det direkt i bilen. Så de tog in bilen och fixade på typ 10 minuter, så det var skitbra. Så det är fixat nu borta. Så det löste sig jättebra. Så det är jätteskönt att vi behövde inte ens betala. Så det var jätteskönt att de gjorde det och kunde göra det. För att jag hade inte förväntat mig att de skulle göra det samma dag. Jag tänkte att vi säkert får boka en tid och göra det kanske någon annan dag. Men de tog det direkt, så det var jätteskönt. Så det löste sig med bilen i alla fall. Men det är inte första gången det här har hänt, det här med servicelampan. Jag får mig att det hände förra gången också. För att jag kände igen det här märket som kommer upp sen. Så jag för mig att det hände förra gången när jag var på service också, att de hade glömt att stänga av den jävla lampan. Jag har inte varit på bra humör idag, och det är därför jag inte har filmat så mycket. Vi ska i alla fall alldeles strax göra middag, och vi ska ha borgare till middag igen. Vi hade planerat det innan ju, att vi skulle ha fiskborgare, så det är ju det blir, även fast vi åt borgare innan idag, så det får bli dubbelt upp. Men vad fan, vi orkar inte planera om maten när vi var i affären liksom och köper något annat. Köket är kaos.
potatisen har varit inne i 15 minuter nu. Så vi har sådana här filéer, bara fiskfiléer. Ja, fan ska planerade. De ska bara in här tillsammans med potatisen. Och så ska de vara inne i 15 minuter till. Till bojarna så ska vi ju ha någon form av sås som jag har tänkt slänga ihop. Jag vet inte helt hur jag ska göra. Majonnäs och gräddfil ska vi ha i alla fall. Och även bostongurka. Jag vet inte riktigt hur mycket jag ska ha. Dill ska vi även ha i. Här är lite kvar i den här packningen. Jag vill ha ut dillen. Jag tycker om när det är ganska mycket dill i. Lite salt. Och också lite peppar. Man skulle kunna ha i lite citron också. Men vi har ingen. Här har vi vår middag. Där är fisken med såsen. Beautiful fountain, perfectly manicured shrubbery. This is like Parks Department porn. Det är så skönt att bara lägga sig ner efter man har ätit. Jag är typ helt slut med den här tiden. Jag tänkte först att jag skulle gå ut och gå på en promenad. Men alltså jag vill inte gå ut och gå när det är så här mörkt. Alltså jag tycker egentligen inte om att gå ut och gå när det är mörkt. Så jag ska göra en... jag har en sån här träningsvideo som jag ska göra idag. Jag ska bara smälta maten lite. Jag är faktiskt jättetrött idag för att jag gick ju upp tidigt i morse, mycket tidigare än vad jag hade behövt göra. Men jag var ju helt borta när det kom till tiden i morse. Det är ju väldigt kallt ute på balkongen, så jag kör bara träningstopp. Eller en sport-BH är det ju. Och så en sån här lite tjockare tröja. För då värmer det ändå, men jag kan ändå liksom öppna upp den lite om jag skulle bli lite extra svettig. Och sen så vill jag inte förstöra mitt hår så mycket. Jag vill ju inte behöva tvätta mitt hår bara för att det blir svettigt. Så jag kör en sån här... lösning med ett sånt här sött litet hårband. Så sätter jag upp håret bara. Alltså jag hoppas att inte någon ser mig ute på balkongen när jag står där och gör grejer. Liksom tänk att titta in. Jag står där helt utan motorik i kroppen. Och så ett jävla hårband. Så, nu är träningspasset över. Jag ska tvätta av mitt smink och göra min hudrutin. It's time for Christmas. And Christmas is... Jag har faktiskt lagt den här kameran på laddning. Denna som jag har. Så ska jag prova att vlogga med den nästa dag jag ska vlogga. Så får vi se hur det blir. Förhoppningsvis så funkar det bra. Den är ju väldigt smidig att ha med sig. Så ja, vi får se. Jag håller på att lägga på brun utan sol. Och just nu så använder jag den här från Dove. Det är en sån här gradual tan. Så den ska inte ge sig jättemycket färg direkt. Jag håller på att testa lite olika. För att jag tycker inte om när det så här blir en jättestor skillnad. Och för att jag tycker när det går av. Eller för det första så tycker jag att det syns. Att man liksom har brun utan sol. Och sen... när den börjar gå av så tycker jag bara att det ser så fult ut och det blir fläckigt. Och jag tycker inte om det alls. Så nu ska jag testa med denna.
Jag har även lagt ett lager i ansiktet så att jag får en jämn färg på hela kroppen. Jag är så trött. Så nu ska jag visa ner mig här i sängen. Kolla på lite American Horror Story. Och sen så ska jag sova. Jag hoppas att ni har tyckt om dagens vlogg. Vi ses ju imorgon. Hej då. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's time to have